Då ska jag be att få hälsa alla välkomna och så roligt att så många har anmält sig och är med oss idag. Det är ju så att det har funnits en expertgrupp som har jobbat ett tag och nu vill vi öppna upp så att flera aktörer inom sektorn kan få komma till tals. Vi är jättenyfikna på era synpunkter och ert inspel, så jag hoppas att det ska bli riktigt givande och livliga diskussioner. Men så här ser i alla fall agendan ut för dagen. Och vi kommer att inleda med några korta presentationer och därefter öppnar vi upp för diskussioner. Jag vill också uppmärksamma på att vi stänger inte direkt klockan 15, utan om det är någon som vill hänga kvar för ett eftersnack och fortsätta att prata så går det bra. Jag vill också inledningsvis säga att vi spelar in. Så vad är då anledningen till att vi tog detta initiativ? Vi har ett regeringsuppdrag att nationellt ansvara för att samordna om kommunikation om forskning. Och vi vill inom ramen för detta uppdrag arbeta både långsiktigt och tillsammans med andra aktörer inom sektorn för att just stimulera dialogen mellan forskare och det övriga samhället. Vi ser oss först och främst som en katalysator och en facilitator i det här initiativet. Vi har också i en strategi för forskningskommunikation slagit fast att vi ska verka för att öka inslaget av kommunikation i forskarutbildningen. Utgångspunkten är att forskningskommunikation är en del av forskningsprocessen, en del av excellent forskning som bidrar till ökad forskningskvalitet. Och det är någonting man inte bara gör i början eller i slutet av ett projekt, utan det är någonting som behöver göras genom hela processen. Initiativet är en del av den globala utvecklingen och bara i Europa kan man lyfta fram före detta kommissionären Carlos Moedas skrift om 3 ONA-strategi. Open Innovation, Open Science och Open to the World, som har haft en avgörande betydelse på europeisk nivå. Syftet med öppen vetenskap är ju just att stärka vetenskapens roll i samhället genom att öppna upp för att flera olika aktörer ska kunna samverka och delta i forskningsprocessen. Men det återspeglar även en allmän samhällsutveckling. Det behövs mer forskning och forskningen behöver också nå ut till samhället snabbare och bättre än förut. Det ställer nya krav på hur forskningen inte bara organiseras utan också kommuniceras. Inte minst har den pågående pandemin visat på att efterfrågan på forskning och forskningskommunikation ofta har varit större än själva tillgången. Det har också blivit än mer viktigt att visa och prata om den vetenskapliga processen. Vad skiljer fakta från fiktion eller en åsikt? Det finns många falska profeter och forskare behöver även ta plats i samhällsdebatten. Vetenskapen har inte alla svar, men den vetenskapliga metoden är det bästa verktyget vi har för att förstå världen omkring oss, men också för att ta oss an samhällsutmaningar. Jag skulle också vilja tillägga, och inte så sällan gör världen lite roligare och lite bättre. Det kan vara värt att uppmärksamma att det verkar finnas en politisk viljeyttring också. Själva ordet forskningskommunikation används för första gången i en forskning- och innovationsproposition. Den som fick namnet Forskning, frihet och framtid och som antogs bara för några dagar sedan. I dagens forskarutbildning saknas ett nationellt sammanhållet kursmoment om kommunikation som rustar just doktoranderna för att kunna arbeta med kunskapsöverföring till målgrupper utanför akademin.
Det här är ett gemensamt uppdrag, eller ett gemensamt initiativ ska jag säga, med Örebro, som väldigt tidigt visade intresse och som redan hade börjat att diskutera att genomföra en pilot. Men bakgrunden är också rapporten Jag vill men hinner inte från 2019 som genomfördes tillsammans med flera andra finansiärer och utfördes av Vetenskap och allmänhet. Den gav oss många viktiga svar. I rapporten så tillfrågades närmare 4 000 forskare om deras syn just på forskningskommunikation och öppenvetenskapen. Och vi kunde konstatera 2 viktiga saker. För det första så vill forskarna kommunicera mera, men de behöver stöd och de behöver utbildning. Och att det är väldigt få som faktiskt har blivit erbjudna eller haft möjligheten att gå någon utbildning. Och utav dem som har gjort det så är det övervägande många som faktiskt känner att det har varit till både stor hjälp och till nytta. Jag vill också tillägga att under arbetet i expertgruppen så har vi fått många tips på andra kurser som pågår redan nu. Så det har blivit lite grann av en kartläggning. Men som sagt, det saknas en nationell sammanhållen agenda. Så expertgruppen då, den består utav forskare först och främst, de flesta, och sen några duktiga kommunikationsexperter. Det har också tillkommit några namn. Ett namn som har tillkommit är Jesper, som ni kommer snart att få höra från, och sen är det Gustav Bolin. Jesper är från Linköpings universitet och Gustav är från Vetenskap och allmänhet. Och sen är det som spindeln i nätet Lena Hed som projektleder hela det här initiativet. Och när vi har tittat på vilka vi ville skulle ingå i den här expertgruppen så är det forskare från olika discipliner, olika lärosäten, både seniora men också forskare från Sveriges unga akademi. Och vad de har gemensamt är att alla på ett eller annat sätt har just visat intresse för dessa frågor. Så det har varit en fantastiskt rolig grupp att arbeta tillsammans med. Mycket engagemang och mycket entusiasm. När vi började arbetet så var det viktigt att försöka skapa någon slags samsyn ändå. Vad är det vi pratar om? Vad är det vi menar när vi pratar om forskningskommunikationer? Den modell som vetenskapet använder sig av bygger på forskning och litteratur inom området och den används av andra aktörer och organisationer. Vi ville inte fastna bara i mediaträning som vi vet är faktiskt ganska relativt vanligt på lärosätena. Så VS definition utgår från att forskningskommunikation innebär att forskning och forskningsresultat ska nå hela samhället. Vi brukar prata om 3 nivåer där den första är forskningsinformation, det vill säga en envägskommunikation. Så som till exempel artiklar och pressmeddelande, när man vill nå ut och informera om någonting. Den andra är media baserad på dialog, det vill säga en 2-vägskommunikation. Och där kan man se exempel som Science Café eller vetenskapsfestivaler. Och den tredje är den nivån där det är samskapande. Och där finns det exempel som brukarmedverkan eller medborgarforskning. Alltså där aktörer utanför akademin deltar i processen och också kan faktiskt påverka resultaten. Men självklart alltid kvalitetssäkrat utav forskarna. Så vad var då expertgruppens uppgifter? Ja, övergripande var det att utgå från aktuell forskning om forskningskommunikation och att resultaten också skulle visa på bredden i forskningsområdet forskningskommunikation. Och uppgifterna har varit att
utarbeta principer och omfattning av ett kursutbud, föreslå moment i kursen, föreslå strategi för presentation och implementering på landets lärosäten, fungera som ambassadörer för initiativet och sen sammanfatta resultatet i policydokumenten. Vi har sett på gemensamma möten under hösten och våren och har dessutom arbetat dessemellan. Och det här är vad vi har kommit fram till i expertgruppen. Det är 3 kursmoduler som vi kommer att få höra mycket mer om senare. Men man kan förenklat säga att det handlar om en mer övergripande och reflekterande del till en mer hands-on. Och att kursmodulerna också ska omfatta forskningskommunikationens 3 olika nivåer. Det vill säga information, dialog och samskapande. Och de har arbetsnamnet idag forskningens roll i samhället, teorier om forskningskommunikation och färdigheter i forskningskommunikation. Och dessa har då varit underlag för den pilot som kommer att genomföras i höst på Örebro universitet. Och i en vitbok som nu vi skriver tillsammans på i expertgruppen. Jag vill bara säga också att det här är en lång process. Piloten kommer att genomföras under hösten och det kan sedan föranleda vissa justeringar i vitboken. Men också att redan nu har 3 lärosäten anmält intresse för att just genomföra en sån här kurs. Och vi har tagit fram en kommunikationsplan som sträcker sig över hela våren 2022. Och vi hoppas att vi ska kunna ses på nytt nästa vår. Och med detta så skulle jag vilja lämna ordet över till Jesper som ska prata mera om forskningens roll i samhället. Jesper. Yes, tack så mycket Anna-Maria. Jag ska börja med att dela min skärm då förstås. Ska vi se om jag har några slides här som jag ska visa. Nu hoppas jag att den syns. Att det hörs. Ja, jättebra. Ja, jag heter alltså Jesper Olsson och professor i språk och kultur vid Linköpings universitet och litteraturvetare och mediehistoriker i botten och har under de senaste åren intresserat mig en del för frågor kring hur humanistisk samhällsvetenskaplig kunskap framförallt sätts i rörelse i samhället. Och jag ska alltså säga några ord om den första modulen som Anna-Maria nämnde i den planerade kursen då, om forskningen och forskaren i samhället. Och det handlar förstås inte om något färdigtänkt eller fixerat upplägg utan mer om några tankar och förslag i rörelse. Ett grundläggande inslag i den här kursmodulen då handlar om kunskapsteoretiska och kunskapspolitiska villkor för hur kunskap sätts i rörelse i samhället. Och så bekant så är det ett samhälle och en offentlighet som har förändrats ganska radikalt under de senaste decennierna. Inte minst vad gäller villkoren för kommunikation. Och jag tänker att det här är väldigt viktigt att dryfta frågor med forskarstuderande och doktorander kring hur den moderna offentligheten som tog form under upplysningen har kommit att förändras med ett medielandskap som av digitala nätverk, databaser, sociala medier och så vidare. Samtidigt som det moderna samhällets plattformar för kommunikation och delande av kunskap alltjämt finns kvar. Radio, tidningar och till och med som bekant böcker. Va? Det blir på samma sätt väsentligt här att begrunda hur de här tekniska omvandlingarna som vi bevittnar och som vi deltar i idag medfört kulturella, ekonomiska, politiska och sociala skeenden som bland annat påverkar hur kunskap betraktas. Idag finns till exempel en räcka av marknadsaktörer från Google till Academia som på flera sätt påverkar arbetet i akademin och synen på vad kunskap är. Kunskap till och med som en produkt, som en vara.
Parallellt så undermineras både kunskapsbegreppet och forskningen idag av politiska spektakel kring alternativa fakta och liknande, men också av nyfascistiskt färgade politiska ingrepp runt om i världen, där universitet till exempel tvingas flytta från sin verksamhet från ett land till ett annat. Och där den demokratiska tanken på att bygga institutioner som bildar medborgare undergrävs. Och hur ska vi som forskare då, hur ska en forskarstuderande idag navigera i denna situation? Det blir en väsentlig fråga tycker jag att beakta i den här inledande kursmodulen. Och inte minst mot denna bakgrund då, hur ska autonomi för universiteten och lärosäten och det kunskapsarbete som pågår där försvaras idag? Och här tror jag det är viktigt att diskutera betydelsen av ett komplext kunskapsbegrepp. Att kunskap inte är information utan processer och mödosamt arbete. Och en nyanserad bild av hur universitet och samhälle inte är isolerade från varandra, men hur förhandling alltid pågår mellan dem. Och där insisterandet på värdet av en fri kunskapsbildning och forskning är avgörande. Ett annat tema i den här kursmodulen då rör frågor om öppen vetenskap och tillgänglighet. Å ena sidan handlar det då om att diskutera transparens kring vetenskaplig praktik och hur den kunskap som sätts i rörelse ska kunna delas inte bara av starka aktörer i samhället som akademi, näringsliv, offentlig sektor och så vidare, utan av medborgare inom alla sektorer. Å andra sidan måste därför också de strukturella villkoren för denna öppenhet och tillgänglighet lyftas i en diskussion här. Den är inte densamma och självklar överallt helt enkelt. En viktig kunskapsteoretisk aspekt att begrunda även här, jag nämnde det nyss, inte minst mot bakgrund av den viktiga men ibland förenklade diskussionen kring öppenhet, är att data och kunskap inte är samma sak. En lika viktig aspekt är att den enskilda forskaren och doktoranden reflekterar kring kommunikation och delande som på en fundamental nivå integrerade delar av själva kunskapsarbetet, kunskapsbildningen. Det här var Anna-Maria inne på tidigare. Däremot så uppstår förstås en rad frågor och problem kring de mediala, psykologiska, estetiska och så vidare formerna för hur kunskap sprids. Vilket leder över i frågan omkring vad som delas. Kan vi vara säkra på att det rätta vetandet, den sanna kunskapen i någon mening, är det som tas emot och omsätts ute i samhället hos olika aktörer? Kanske inte, men det första steget är i alla fall att första steget i en sån riktning är att delandet möjliggörs. Att kunskap är en verksamhet där flera deltar har också konkretiserats på olika sätt under senare år, till exempel genom initiativ som Citizen Science och Citizen Humanity. Så det här blir en annan viktig aspekt att lyfta i den här inledande modulen av kursen. Jag har även själv funderat på om inte frågor kring de infrastrukturella villkoren för kommunikation och samverkan och hur dessa kan stärkas idag och kan lyftas här i den här modulen. Det gäller då nya möjligheter, nya publiceringsformer, samarbete mellan universitet och andra samhällsaktörer, andra kunskapsinstitutioner som museer, skolor och så vidare. Eller också ska det ligga lite senare i den här tänkta kursen. Det återstår att se. Min tredje slide då har rubriken forskarrollen. Nu ska jag se, nu försvann min. Forskarrollen. Och här finns förstås ganska mycket att säga. Och viktigt för varje forskarstuderande som börjar en forskarutbildning är förstås att fråga sig varför hen har gett sig in på detta. Eller det vet de nog oftast var och en. Men att det ges möjlighet till exempel inom ramen för en kurs som den här att ventilera den här frågan varför. Och därmed väcks också frågor kring syfte och betydelse, vilken betydelse ens forskning kan ha. Och därmed så aktualiseras också frågan kring det som brukar betecknas och formaliseras som impact. Ett oerhört viktigt begrepp idag, men också ett begrepp som bör behandlas varsamt och nyanserat mot bakgrund av dels skillnader mellan olika kunskapsfält och olika discipliner, men också på grund av den reella svårigheter bjuder att mäta den samhälleliga betydelsen av en viss kunskap. En annan sak som ofta aktualiseras bland forskare när extern kommunikation av forskning i synnerhet kommer på tal är
forskarens eller forskarstuderandes oro för förenklingar av de resultat man har kommit fram till i sin forskning. Och det här är ju inte alls någon konstig oro. Och här tror jag kan vara viktigt att diskutera dels den redan nämnda punkten att kunskap alltid och fundamental egentligen på en epistemologisk nivå är delad från början. Och att när det sker utanför den egna kretsen kanske se på det som olika former av översättning som ständigt pågår och som inte har något slut. Hellre än en popularisering som tyvärr alltid kopplas, ett begrepp som alltid kopplas nästan till förenkling. Men det här är en otroligt svår fråga, men väsentlig fråga att ta upp i den här delen av kursen då. Å andra sidan finns som till exempel den amerikanska vetenskapshistorikern Naomi Oreskes har understrukit en plikt idag närmast för forskare att sprida resultat, inte minst resultat med omedelbar samhällelig eller politisk och planetär relevans, till exempel kunskaper om klimatförändringar och miljön. Och det här hänger ihop med den sista punkten då på min slide här. Om forskare som lämnar labbet eller arkivet för att tala i radio eller tv och som plötsligt ställs inför frågor som inte riktigt hör hemma på det egna fältet. Eller de två sista punkterna ska jag säga. Och här finns ju uppenbara risker med en falsk eller lånad auktoritet. Men vi närmar oss också här forskarens roll som intellektuell som har varit viktig under modern tid. Va? Eller som kritiker och aktivist. Och det här är en roll som både humanistiska och samhällsvetenskapliga och också naturvetenskapliga forskare har intagit. Och Oreskes nämner till exempel då den danske fysikern Niels Bohrs kamp för nedrustning här. Så en diskussion om den här rollen, observatören, kritikern, aktivisten, tror jag också blir viktig att ha här i anslutning till frågor om kommunikation och extern kommunikation. Jag har 2 slides kvar att visa med. Jag antar att mina 10 minuter börjar gå mot sitt slut. Jag vill först säga något kort då om ett moment om kommunikationsetik som är tänkt att ingå i den här modulen. Och här kan till exempel frågor om vad det innebär ur ett etiskt perspektiv att forska och skriva om och på andra sätt representera andra varelser. Vilka hänsyn en forskare måste ta här. Ett specialfall av det är hur material från informanter och källor ska hanteras, till exempel genom samtycke eller skrivet samtycke. Men frågan är egentligen mycket mer komplex och handlar inte bara om individer utan också om grupper, och det väcker också tidigare antydda frågor som jag har lyft om kunskapens subjekt och kunskapens objekt och hur kunskap är en verksamhet med flera aktörer inblandade. En annan sak att ta upp här i det här sammanhanget är frågor om preliminära forskningsresultat. Jag vill också lyfta igen den här aspekten med makt och att det finns en maktaspekt att ta hänsyn till, att kunskap och kunskapskommunikation alltid är villkorat, att vissa grupper är resursstarka och har bättre förutsättningar för att ta del av kunskap och använda de kunskap som sätts i rörelse än andra grupper. Slutligen då min sista slide, kommunikationsstrategi, och här tror jag att delvis kommer att föregripa kommande presentationer. Men här blir det då viktigt att doktoranden ges verktyg att begrunda hur hen ska utforma en egen hållning och strategi när det gäller kommunikation helt enkelt. Vilket leder också över i frågor om verktyg och plattformar för att kommunicera. Men det är några väsentliga och basala frågor som jag menar måste tas upp i den här modulen kring detta då. Vad ska delas och i vilket syfte till exempel, formerna för delandet, vilka arenor och medier och vilka adressater därmed då. Och just det, vem delar jag kunskap med och vem som representerar jag som forskare, vems kunskap jag egentligen skickar ut. Ja, tack så mycket. Det var mitt inlägg här kring den första planerade modulen. Tack Jesper. Nu kommer en Jesper till. Jesper Falkheimer. Varsågod. Just det. Hej allesammans. Man kan nästan tro att man var tvungen att heta Jesper för att vara med och prata inledningsvis. Men det finns någon annan som kommer in strax också. Jag tänkte vara så radikal så att jag använder ingen PowerPoint-presentation utan pratar bara, tänkte jag. Och gör ett kortare inspel, strax under 10 minuter, som förhoppningsvis får upp en del frågor på bordet som sen kan diskuteras vidare. Tyckte det var en jättebra start här med Jesper Olsson, min kollega.
Det finns en del frågor som flyter in i varandra här kan man säga. Med de här 3 olika inspelen tror jag. Jag har delat upp det egentligen i 4 frågor som jag tänkte försöka besvara lite kort. Vad, varför, vem och hur? När det gäller vad-frågan för det första så ska vi inte låsa in oss i en diskussion kring vad är forskningskommunikation. Det är säkert de som är bättre på att definiera det området än vad jag är. Men mitt intresse då kanske, och den här modulens intresse är ju fokuserad på just kommunikationsaspekten förstås. Man kan ju säga att detta kan vara lite allt möjligt om man vill. Forskningskommunikation är ett väldigt brett flervetenskapligt område. Man kan ha helt olika bakgrund när man träder in i det här fältet då. Kommunikationsteoretiskt liksom, så kan man väl ändå konstatera att det är samma liksom, dikotomi, samma motsättning som finns som i all annan typ av kommunikation. Så unikt är faktiskt inte forskningskommunikation. Det handlar då om den här liksom, uppdelningen mellan å ena sidan liksom, meningsskapande, dialogbaserad kommunikation. Det som oftast är ett slags ideal kan man säga för de flesta. Versus å andra sidan då någonting som mer handlar om överföring inifrån och ut. Som handlar mer om påverkan, mer om strategisk påverkan och så. Forskningskommunikation är ju både och kan man säga. Och från lärosätenas sida så skulle jag nog till och med vilja påstå att ur ett organisatoriskt perspektiv så handlar det kanske oftast lite mer om det här med påverkan och legitimitet än vad det handlar om meningsskapande. Ur den enskilda forskarens perspektiv och forskargruppens perspektiv så tror jag däremot det handlar mer om just dialogbaserat kommunikationstänk och så. Så vad-frågan måste också diskuteras i den här modulen förstås. Vad är forskningskommunikation? Utan att man kör huvudet i väggen förstås. Som nämndes inledningsvis så tror jag också att man bör ju försöka undvika mediecentrism i den här delen. Medier är jätteviktiga som plattformar, kanaler och sådär. Men det har rent traditionellt funnits kanske ett visst överfokus på just medieaspekten av forskningskommunikationen. Avslutningsvis, kopplat till frågan vad, kan man också konstatera att det handlar både om motverkan och samverkan. Precis som de 2 föregående talarna här har lyft fram så handlar diskussionen idag väldigt mycket om hur vi ska bemöta desinformation, kunskapsspridning som inte är baserad på vetenskaplighet och så vidare. Vi lever ju i en sådan tid. Det här är ju ingenting nytt. Egentligen propaganda och konstigheter har väl alltid spritts på olika sätt och vis. Men de teknologiska förutsättningarna för att få effekt har ju onekligen förändrats. Så som helst så handlar forskningskommunikation tror jag och anledningen till att det här lyfts upp så väldigt mycket just nu. För det gör det ju i samhället i stort, både i Sverige och i andra länder. Rätt mycket om att man ser ett behov av att motverka faktiskt den här rörelsen då med mer desinformation och felaktig information och så vidare. Den andra frågan, varför, handlar lite mer om mål. Mitt intresse är rätt mycket i forskningen handlar liksom om målinriktad kommunikation. Vad är det egentligen man vill uppnå med forskningskommunikationen? Och där tror jag också är någonting som man behöver djupa ner sig ordentligt i en sån här modul. Därför att det är nämligen fullt av målkonflikter. Jag tror vi behöver liksom göra det här ganska komplext, den här diskussionen. Därför att å ena sidan så drivs liksom forskningskommunikationen utifrån, om man säger, ett mer idealistiskt perspektiv. Kopplat lite grann till det här med meningsskapande. Att man ska upplysa, bilda, utbilda förstås. Lyssna, engagera. Det här med begreppet samskapande som Anna-Maria nämnde inledningsvis. Det är liksom den vackra sidan av detta. Men den andra sidan handlar ju om mål som också finns där. Som handlar om att legitimera. Och det handlar inte bara om lärosäten och forskningsinstitutioner. Utan det handlar också om enskilda forskare som genom att kommunicera försöker legitimera sin egen forskning och därigenom få
ökade medel kanske. Så krass kan också världen vara. Det handlar också förstås om att påverka. Att skapa impact, som ju är ett sånt här begrepp som min namne också nämnde. Och det innebär att forskningskommunikationen också kan bli politik plötsligt, förstås, i vissa kontexter. Och sen handlar det också avslutningsvis om att marknadsföra faktiskt. För lärosäten, våra lärosäten konkurrerar ju faktiskt med varandra och internationellt och rätt många lägger en viss vikt vid det här med ranking exempelvis och sådär. Och då måste man ju synas och då måste man liksom få ut hur bra man är och sådär. Så marknadsföringsaspekten finns också med här inom forskningskommunikation. Och det jag vill säga egentligen att pratar man om kommunikationsteorier inom det här fältet så får man sträcka sig ganska brett och skapa en förståelse hos doktorander att det här handlar om lite olika mål som ibland står i konflikt med varandra. Den sista frågan, vem är det som kommunicerar? Ja, givetvis enskilda forskare, doktorander i den här kursmodulen och sådär. Men ofta så är det ju ett rätt faktum att den professionella stödet och kompetensen kring forskningskommunikation den rör sig på organisationsnivå. Det är organisationer som också kommunicerar. Så man behöver liksom föra en diskussion kring den här avsändarfrågan också. Utan att gå allt för djupt in i detta så är det ett faktum att liksom den här kommunikationssektorn inom akademin men även i samhället i stort har växt sig väldigt stor de senaste decennierna. Framförallt då inom den offentliga sektorn. Det finns allt fler som är professionella kommunikatörer och sådär. Och deras roll i detta behöver ju också lyftas på olika sätt och vis. Sista, egentligen passar inte in i min, det var hur, just det. Inlägget jag tänkte göra handlar egentligen om, jag kom fram till i mitt tänkande här, jag har inte skrivit ner det ordentligt, men att det finns någon slags 4 logiker här kommunikationsmässigt som man skulle kunna bygga upp en sån här modul på. Som kopplar an till rätt mycket av det jag redan har sagt. Det första handlar om medielogiken som är ett etablerat begrepp i medieforskning och så. Kommunikation som nyhetsbudskap helt enkelt. Där behöver man givetvis utveckla någon form av kunskap. Detta är nog, skulle jag vilja påstå, den mest etablerade och vanligaste formen av forskningskommunikation. Det är det de flesta tänker på. Den andra logiken handlar om marknadslogiken. Kopplat rätt mycket till den här organisationsnivån, kopplat till legitimering, till marknadsföring och liknande. Det är då kommunikation som branding, som kallas för varumärkande och sådär. Som man förstås kan diskutera kritiskt och så också, men det är en aspekt som man inte kan kringgå. Den tredje logiken kallar jag för politiklogiken. Kopplar an till det jag pratade om, påverkan, opinionsbildning. Där förstås många forskare går ut och försöker genom debattartiklar och i olika diskussioner påverka olika typer av frågor i samhället. På vetenskaplig grund. Men inte alltid förstås. Precis som jag tror Jesper, min namn är inne på det. Avslutningsvis, den fjärde logiken, det är den här idealistiska logiken. Kommunikationslogiken, att skapa gemensam mening, samskapandet, dialogen och så som förstås är en väldigt viktig och vacker del av forskningskommunikation. Så detta var mitt inspel till vidare diskussion. Jag tackar för mig och lämnar över ordet till nästa person. Tack. Tack Jesper. Innan vi släpper in Caroline som är en av kommunikationsexperterna så vill jag också säga att det går bra att ställa frågor i chatten till talarna. Till Jesper och till Caroline och till Sara som kommer att prata lite senare. Så Caroline, varsågod. Tack Anna-Maria. Jag heter då Jesperin. Nej, det gör jag inte. Jag heter Caroline Runeus och tycker det är fantastiskt roligt att få tala om modul 3. Vi förflyttar oss nu ner i tratten som Anna-Maria visade inledningsvis och från forskningens roll i samhället och då teorier om forskningskommunikation till den tredje modulen som handlar om färdigheter, praktiska kunskaper. Och i expertgruppen har det varit spännande för det har ju varit en diskussion mellan balansen mellan teori och praktik.
Och den har väl flutit lite fram och tillbaka. Vi tycker nu att vi har hittat en bra balans. Och ambitionen är ju att sätta in de praktiska färdigheterna i ett större sammanhang och att också använda de framväxande teorier och kunskaper inom fältet forskningskommunikation som verkligen håller på att växa sig starkt. Många utbildningar ges redan i kommunikation, praktisk kommunikation, och de ger sig ofta rakt in i det som Anna-Maria pratar om som information. Så att självklart så kommer ju även modul 3 att handla om hur man når ut med sin forskning. Ut i samhället, olika format, i olika situationer, under kris, som expert, via myndigheter eller via media. Hur skriver man ett pressmeddelande? Hur skriver man andra texter, till exempel en policy brief eller en debattartikel? Hur gör man produktioner som poddar eller film? Hur jobbar vi med det och med sociala medier? Så det handlar mycket om att paketera sin kunskap på olika sätt. Och då är det framförallt då vi pratar om envägskommunikation. Men den andra aspekten av det här är ju också att kommunikation betyder ju gemensamgöra, att dela. Så att det handlar ju också om att lyssna, om att ta in. Så att även modul 3 kommer att handla om verktyg för dialog och för lyssnande. Om man vill påverka andra så måste man förstå. Och vill vi prata om forskningens kommunikation och forskningens process och metoder för att öka förståelsen hos andra, så måste vi ju själva också förstå hur andra tänker. Så därför pratar vi mycket om målgrupperna, deras olika behov, deras olika förväntningar. Var finns de? Vilka är de? Vilka plattformar hittar jag dem på? Vad är de intresserade av? Vilka drivkrafter har de? Vi flyttar oss över till samarbete. Samarbete mellan olika roller i sammanhanget, det vill säga samarbetet just nu då mellan forskare och kommunikatörer. Det är ju olika roller som kompletterar varandra självklart. Vad ska man egentligen med en kommunikatör till, kan man ju fråga sig som forskare eller doktorand. Och som en av gäsprarna var inne på så handlar det ju väldigt mycket om ett nytt yrke som växer fram i slutet på 90-talet kan man säga, i kölvattnet på digitalisering och teknikutveckling. Vi drunknar i information, så hur når jag igenom bruset? Hur når jag fram? Hur når jag ut? Och hur tar jag också in och sorterar? Så kommunikatören är alltså inte, tycker jag, huvudpersonen här, utan det är forskarna, det är doktoranderna, och vi är till som ett stöd och förhoppningsvis kan hjälpa till med vår expertis. Vi kan ge råd, vi kan hjälpa till med planering, vi kan hjälpa till med utvärdering. Vi kan hjälpa till med förpackningen. Många forskare har ju egna kanaler, men det finns också då universitetsgemensamma eller fakultetsgemensamma kanaler som kommunikatörer kan hjälpa till att paketera i. Vi har också omvärldskoll förhoppningsvis. Det här landskapet förändras snabbt som ni båda tidigare talare var inne på. Och då är det ju vår roll att ha koll på hur den här förändringen ser ut och hur det påverkar effekten av vår kommunikation, så vi lägger tid på rätt saker. Jag pratade med en amerikansk forskare och den personen sa, ja, men jag är forskare men jag är också forskningskommunikatör. Och min bästa partner, det är personerna på kommunikationsavdelningen. Så att jag ser det här väldigt mycket som ett samarbete och ett partnerskap. Men när man börjar kommunicera och bli synlig, då sticker man ut hakan. Och då kan man också möta motstånd av olika slag. Så utbildningen handlar också om i modul 3 att få verktyg för att hantera detta motstånd. Den kritiken som man kommer kanske utsättas för. Vi kan lära oss att hantera bakslag, ignorans, utfrysning, hot, konflikter av olika slag. Vi möter alternativa fakta. Hur ska vi hantera och bemöta det? Desinformation och så vidare. Och då behöver man ju också veta vilket stöd kan vi få av arbetsgivaren, så det kommer också att beröras i modul 3 som ett inspel. Och som vi har varit inne på också, det är ju fortsatta diskussioner, det körs en pilot, det är fortfarande öppet för modifiering. Så därmed tackar jag från modul 3. Tack Caroline.
Vi har fått in en fråga just som du redan svarade på, och det var ju det här med oönskad uppmärksamhet, hat och hot som blir allt mer vanligt. Förut var det ju kanske kontroversiella ämnen, om man var inom dem som en forskare kunde råka illa ut. Idag kan det ibland vara nog att man bara bedriver forskning. Så det här är ju någonting som vi verkligen har diskuterat inom gruppen också, och faktiskt i alla 3 de här modulerna, att det här är någonting som vi också måste rusta forskarna till att kunna bemöta. Och det finns ju en del verktyg hur man ska på ett bättre sätt då kanske konfrontera de här sakerna. Sen får vi en fråga om den ska vara tillgänglig bara vid Örebro, och det är ju piloten som vi har sagt i höst, men att det finns redan 3 andra större lärosäten i Sverige som har visat intresse. Och sen hur många också, hur lång och omfattande kursen är, och det tänker jag att det kommer Sara att svara på. Jag kan väl också säga att när vi har jobbat med det här så försöker vi ju också vara flexibla. Vi har utgått från att det finns olika behov på olika lärosäten och olika discipliner. Så att det här är ju bara ett ramverk som expertgruppen har tagit fram. Jag tänkte säga till Sara och till Magnus Boström, som båda då har jobbat med detta i Örebro med piloten. Jag misstänker att det är du, Sara, som kommer att inledningsprata. Ja, nu ska vi se. Hej allihopa! Sara Arvidsson heter jag och är kommunikationschef vid Örebro universitet. Och jag ska dela, jag har faktiskt en PowerPoint här. Jag brukar inte heller vara så tjust i PowerPoint som Jesper sa här, men nu behövdes det, kände jag här. Så nu ska vi se där. Om det funkar, va? Jag ska få upp den i visningsläge också. Så. Ja, vi ska alltså göra jag och Magnus Boström som är professor i sociologi vid Örebro universitet, som också är med i expertgruppen, vi båda, och Magnus är med idag också. Så du får hojta till, Magnus, om du vill addera någonting här i det jag säger. Men jag tänkte ganska kort presentera hur vi har tänkt lägga upp den här pilotutbildningen för doktorander vid Örebro universitet i höst. Men först tänkte jag presentera arbetsgruppen. Det är alltså då jag, som jag sa, och så Linda Harrodine som är forskningskommunikatör på kommunikationsenheten hos oss och tillika huvudredaktör hos mig. Och sen är det då Magnus, och nu ska vi se här, ser ni nu inte Maria eftersom den här listan, ja, Magnus Boström, Åke Grönlund och Maria Ojala, som alla 3 är högt rankade forskare inom sina forskningsämnen, men också väldigt duktiga på forskningskommunikation och har visat stort intresse för detta. Magnus, som sagt, sitter och filar på kursplanen just nu, som ska annonseras ut nu i mitten av maj, så att doktoranderna ska hinna välja. Och som har, ja, du är ju väldigt intresserad av forskningskommunikation och har jobbat mycket tillsammans med oss på kommunikation, och vi har gjort en del saker ihop, seminarier och annat, och skrivit debattartiklar ihop och så det är jätteroligt att ha med dig i det här, Magnus. Sen har vi Åke Grönlund som har varit med mig och Linda och gjort utbildningar för SIDA i forskningskommunikation för forskare i Rwanda, och också väldigt intresserad av detta. Och så Maria Ojala som är docent i psykologi och som faktiskt rankades på Vetenskapsfestivalen i Göteborg som en av Sveriges 100 coolaste forskare. Och hon har forskat mycket om klimatoro hos unga och är flitigt förekommande i media, och har också varit med oss i vår medieträning och hjälpt till. Så detta är alltså arbetsgruppen. Nu vill den inte skifta där. Så. Vi har tänkt oss, i likhet med vad vi har hört här tidigare, så kommer vi dela upp det i 3 delar.
Och det kommer vara då kommunikatörer och forskare som jobbar tillsammans i alla 3 delar. Och tanken är att den ska vara öppen för alla vetenskapsområden och att den ska vara på 7,5 poäng. Startar då i september och kommer att avslutas i januari 2022. Tanken är då att använda sig till doktorander sent i utbildningen och att det är doktorander som man ska använda sig av sin egen pågående forskning i kursen. Och varför vi vill ha doktorander sent i utbildningen är ju för att vi tror att det blir mer meningsfullt för dem. De har kommit längre i sin forskning och kan ge bättre feedback till oss. För det blir otroligt viktigt vilken feedback vi då ger, doktoranderna ger, som vi kan ge tillbaka till expertgruppen och vetenskapsrådet. Del 1, det är ju den här delen som ni har talat om, föregående talare. Det är forskningens roll i samhället och forskarens roll i samhället. Vad innebär forskningskommunikation? Och vi talar om vikten av forskare i samhällsdebatten. Och vikten av forskningskommunikation för forskningens kvalitet, som ni andra också varit inne på. Och sen då att resonera och reflektera kring forskningens logik kontra offentlighetens logik. Alltså balansen mellan integriteten som forskare och behovet att nå ut. Och sen också, som ni andra varit inne på, utmaningar och dilemman med det polariserade debattklimat vi har, kunskapsresistens, hot med mera. Och sen del 2 kommer då vi att prata om vikten att planera kommunikation genom hela forskningsprocessen. Där man lär sig att skapa en kommunikationsplan, syfte, budskap, målgruppsanalys, kanalval och så vidare. Och prata med fokus att resonera kring vilka är mina viktigaste målgrupper i min forskning. Att tidigt prata om det. Och sen den tredje delen blir då att lära sig skriva ett pressmeddelande, skriva debattartikel, intervjuträning, skapa egna filmklipp, till exempel för YouTube, alltså muntlig presentation. Hålla korta intresseväckande presentationer, sån här hisspitch som vi brukar kalla det för. Och sen prata mycket om hur fungerar media, hur tänker journalister? Och sen hur kan man agera i sociala medier? Och hur kan man till exempel använda Wikipedia för att nå ut? Jag såg att Olle Terenius var med här idag också, jättekul. Om vi kan ha dig som gästspelare här, för Wikipedia är ju ett väldigt effektivt sätt att nå ut. Och lite samma det här, att det inte bara ska vara medieträning, att det inte bara ska handla om media, utan att det finns så himla mycket andra kanaler och målgrupper som är viktiga i forskningsprocessen. Så. Och sen har vi tänkt att, slutligen tänkte jag säga att vi har då tänkt att vi ska vara, vi som är i arbetsgruppen kommer att vara lärare, men sen också att vi bjuder in forskare nationellt från övriga Sverige och från Örebro universitet som gör det här tillsammans. Och att de forskare, vi har också tänkt att vi ska intervjua några profilerade forskare nationellt som vi kan spela in och som man kan använda på andra lärosäten. Så att det blir en kombo med de här nationella forskarna och de här är från lärosätet. Så att det kan hjälpa andra att komma igång med den här utbildningen. Ja, det var lite om piloten. Magnus, vill du lägga till någonting? Du som sitter och knåpar med kursplanen nu. Hej. Jag tycker att det var heltäckande på ett bra sätt. Jag såg att det var några frågor kring språk och vi har många engelsktalande doktorander på lärosätet så vi kommer behöva ge dem på engelska. Men vi kommer göra det möjligt eftersom vi vill att doktorander använder sitt eget material, sin egen forskning i övningarna, så kommer vi göra det möjligt att man jobbar både på svenska och engelska i sina egna arbeten. Så löser vi det. Men vi måste ge kursen på engelska, föreläsningarna och så. Så det var väl mest det. Sen är det, jag kan ju säga också, vi har varit med i den här arbetsgruppen och det hela tiden massvis med väldigt bra inspel och synpunkter och det här kan vara med, det här kan vara med, det här kan vara med. I slutändan är det 7,5 poängs kurs med en hel del egen reflektion för doktoranderna, tid att göra övningar, tid för uppgifter. Så det ska inte vara en
tung kurs. Så jag vill bara, det går att, med alla de här kloka synpunkterna så skulle det gå att ha en 30-poängskurs, men det kommer vara en 7,5-poängskurs. Och det viktiga tänker jag att det är inslag från alla de här 3 benen, från liksom reflektion och forskarens roll till det mer konkreta, och att det är tid för det konkreta. Så att det är mer en, bara vill säga det, att man får inte med riktigt alla klokheter som tas upp. Men jag redan nu, bara att lyssna på alla 4 här, så får man ju extra idéer. Oj, det här måste ju med, och så vidare. Ja, jag har nog inte mer att säga nu. Tack Sara och Magnus. Nu har ni svarat på några frågor, men jag tänkte att Lena skulle få plocka lite frågor. Det har kommit in massor med spännande frågor. Så jag ger ordet till min kollega Lena. Ja, precis. Hej, det har kommit jättemycket frågor och vi tar ju med oss alla frågor och synpunkter förstås. Nu hinner vi kanske inte få svar på alla, men jag plockar upp några intressanta här ur högen. Till exempel så undrar Mikaela var vi eller ni i gruppen tycker att ansvaret för kommunikation ligger. Har varje enskild forskare det ansvaret oavsett personlighet? Eller kan det ligga på gruppnivå eller institutionsnivå? Vem av er skulle vilja ta den bollen? Ja, reflektera? Vi kanske kan ta den båda två, eller jag kan börja i alla fall. Bra fråga, men jag tror att det ligger väldigt mycket hos varje enskild forskare, och det är väl också därför det är så viktigt med den här utbildningen. Att man märker ju nu i corona, liksom i pandemin också, hur debatten har hårdnat ännu mer. Och att det är så otroligt viktigt nu, till exempel med vaccinerna och all desinformation som har kommit. Och att liksom det är så otroligt viktigt att enskilda forskare snabbt kan och vågar och vill gå ut i samhällsdebatten och bemöta den här desinformationen till exempel. Och då är det otroligt viktigt med den här utbildningen redan i forskarutbildningen, att man får verktygen, att man får reflektera, att man har reflekterat kring hur gör jag när jag får hot eller hat, eller hur möter jag debatten. Men samtidigt tycker jag att det är lärosätenas och kommunikationsavdelningarnas ansvar också att stötta forskarna. Alltså det är ju både och. Och att stötta kanske i det stora hela, och särskilt i det här med hot tror jag är otroligt viktigt, att inte bara stötta kommunikativt utan stötta som mänskligt liksom. Men jag tycker det är både och, men att det mer och mer är upp till enskilda forskare, för vi hinner ju inte. Vi är små centrala avdelningar, vi hinner inte hjälpa alla. Men att man också lär av varandra, och att forskningsledare är inspirerande exempel för yngre forskare. Så här kan man göra. Det var ett svar för mig. Magnus, vill du lägga till någonting? Nu vart jag lite snurrig, för jag började få mejl här på chatten från man skickade kursplanet till mig, så jag försvann. Jag har inget tillägg. Jag blev för någon annan i panelen då som vill, eller bland talarna som vill kommentera? Annars så har jag en till fråga här från Lisa som undrar, kommer modulerna vara ungefär lika omfattande i tid och utrymme? Färdigheter känns ju som en enorm modul om man ska hinna med alla delarna. Jag kan svara på det. Ja, det kan du ta, Magnus. Vi har diskuterat det mycket fram och tillbaka, men har landat på att de är lika långa, 2,5 poäng. Och vi har alltså för varje 2,5 poäng per modul. Och vi har kommit på den fiffiga idén att vi ska göra 4 olika kursplaner. Det vill säga en för 7,5 poängen och en för varje sån här liten modul. Som möjliggör för doktorander att faktiskt bara ta en av dem, även om det egentligen är, vi vill att de ska ta alla 3. Anledningen är lite grann att varje doktorand måste ju följa den allmänna studieplanen och den individuella studieplanen, och vi tänker att det ökar, det blir en flexibilitet som gör att det är lättare för att få in forskningskommunikation. Så om någon bara vill gå den teoretiska delen i början och en annan bara vill ha mittenbenet och en tredje bara vill ha de praktiska övningarna, så möjliggör vi det. Men förhoppningen är att de går hela kursen. Sen ser jag att både Cecilia och Lars är inne på frågan om bedömning.
Vad är frågan? Bedömningsfrågan. Lars skriver här, ja precis, du ser den där. En smygtitt på kursens lärarmål skulle vara högintressant. Vore det möjligt att ta del av dessa? Det kanske är enklast att man kommunicerar med mig separat efteråt, så kan man absolut. Och de är inte tagna än, kursmålen. De är ett utkast, så det går ju att jag tar emot synpunkter också. Jag vet inte riktigt vad frågan är. Bedömningsfrågan är viktig, det är den ju. Det blir ju en som är examinator, men det kommer ju vara ett olika prov under tidens, alltså under kursens gång. Ett prov per ben så att säga, men flera uppgifter. Var det någon mer fråga? Lena, hinner vi någon till? Vi har ju också flera från expertgruppen med oss här idag som inte pratar utan som har jobbat med andra delar i det här uppdraget eller initiativet. Just det. Jag har suttit och läst här så att jag är osäker på om ni tog upp det här med språkfrågan som kom från Rafaela. Ja, vi kommer att hålla den på engelska, precis. Eller var det som var frågan? Jag tror att hon har en lite längre fråga om att samarbeta med språkvetare, alltså forskare och lärare som undervisar om skrivande, eftersom det är nödvändigt att kunna använda språket flytande. Vi har på agendan att ha med retorik. Just det. Och det blir nog liksom i del 3. För vi har ju gjort en som sagt skiss för för alla delarna, men sen kommer vi fylla mer detaljerat innehåll nu senare i vår och i början av hösten. Och då i del 3, precis, vi har ju retorik som planerat och det här med klarspråk och liksom att öva, för det är där skrivövningarna är. Så att, och det är ju inte bestämt riktigt än vilka gästföreläsare, men ja, det är liksom det här klarspråk och det retoriska som jag har tänkt. Men var det eller var det svar på frågan? Jag tror det. Vi kan avsluta med en sista fråga här om har ni någon tanke kring i väntan på att meriteringssystemet kommer ikapp, hur ska vi belöna de som jobbar bra med forskningskommunikation? Ja, det är en väldigt bra fråga för Sveriges universitetsledningar skulle jag vilja säga, som vi kan ta med i lobbyarbetet av den här, när vi ska sälja in den här tycker jag. För det är ju det här liksom, sen det finns ju liksom, jag tror att man kommer förstå som forskarna, alltså det finns ju en belöning i att vi tror ju att man blir en bättre forskare, och det som ni andra har varit inne på också, att det blir bättre forskning. Det är ju en belöning i sig, men att det är ett problem som vi såg i den här jag vill men hinner inte rapporten, att det är för lite tid, det är för lite incitament idag. Och det hoppas vi kunna ta med den frågan i hela det här liksom, påverkansarbetet, apropå det som Jesper Falkheimer pratar om, en påverkanskommunikation, så blir det ju lite PR-jobb med det här också, liksom, för att sälja in det här nu till SOHF och ledningarna för Sveriges lärosäten. Det har vi ju planer, det ligger i vår kommunikationsplan också. Jag tror att vi behöver skapa de här grupprummen nu. Och om du kan visa, Lena, de frågor vi ska diskutera, och sen ska vi bli slussade ut i 4 olika grupprum där vi ska diskutera de här sakerna. Vad bra! Jag tror att vi är tillbaka. Jag tänkte nu att Kristina, jag hamnade i det rummet så jag missade lite där jag skulle vara från början. Men jag börjar med dig, Tina. Vad diskuterade ni i er grupp? Den gruppen som du modererade. Ja, det var väldigt, väldigt spännande. Många synpunkter och mycket inspel. Så att vi hann faktiskt inte igenom hela frågebatteriet, men det var viktigare tyckte vi att kunna prata. Vi pratade en hel del om att många har erfarenhet av att det är att köra 3-poängare och sånt, och att det gör man på många olika ställen, och att man
har till och med svårt att få ihop det i slutet av en doktorandutbildning. Det är svårt för doktoranderna att få det att gå ihop helt enkelt. Även om det är väldigt bra kurser och man vill gå så att säga. Vi pratade också om, är det möjligt att dela upp det här? Att vissa moduler kanske är bättre att ha i början av sin doktorandtid, medan vissa moduler kanske kan komma lite senare. Så att där var vi och pratade. Sen pratade vi också om se om jag hinner med här. Effekter, mål och uppföljning. Hur vet vi att vi har lyckats? Det var en grej som vi diskuterade om hur man får in det. Sen pratade vi om språk. Om att vi pratade det nämndes som retorik här, men att det kanske är andra delar av språkvetenskap, typ akademiskt skrivande och sådana saker som också skulle vilja vara väl in här. Så fick vi lite bassning, eller ni fick lite bassning, varför har vi ingen doktorand med i nätverket? Litet önskemål inom detta. Och från doktorandens sida så kom det också, eller från Sveriges studentförenings doktorand, att det är väldigt viktigt att man vet tidigt att detta ska in i utbildningen. Och också hur gör man om den ligger vid olika tillfällen, om man har tid utomlands just vid den här tidpunkten, går det att ta digitalt, lite sådana praktiska grejer. Sen pratade vi om Science of Science Communication och att det ibland kan vara vanskligt att skilja på teori och praktik, att teori och praktik bör hänga samman i en del av modulerna. Jag tror att jag stoppar där. Är det någon i din grupp, Tina, som vill lägga till någonting? Vi hör väl. Är det någon som vill plussa på någonting? Eller som har kommit på något annat och vill... Mikaela Lundell. Mm. Jag vill bara förtydliga det där diskussionerna kring när den här utbildningen ska ligga. Så pratar vi om att doktoranden är medveten om sin roll i samhället och nödvändigheten av att kommunicera behöver ju komma väldigt tidigt så att det finns med under hela utbildningen. Medan det här att kunna bearbeta eget material, det kommer ju med nödvändighet då lite senare när man har eget material. Så att man kanske kan dela upp, ni hade ju de här 3 modulerna, att placera dem olika i tiden under utbildningen. Bra, tack. Lena, vad pratade ni om i din grupp? Ja, men vi pratade också, det var mycket intressant att lyssna till, reflektioner. Och sen fick vi då några medskick. Och det handlade om att den här kursen kanske också bör diskutera reproduceringskrisen. Därför att det behöver varje forskare förhålla sig till. Det kan också vara bra att ta upp publiceringsstrategi redan från början. Vilka vägar som olika publikationer tar och hur man gör. Och kopplingen till öppen vetenskap och behovet av datahanteringsplan som är förutsättningen för att dela öppet. Och sen så kom det några rekommendationer som handlar om, som riktar sig till ledningarna vid lärosätena. Att det är rätt viktigt att man förmår och ser bortom den här konkurrensen mellan lärosätena om man ska kunna lära av varandra. Och att stödet, ansvaret ligger naturligtvis på enskilda forskare, men stödet till forskarna behöver kanske varje lärosäte uppgradera. Och så tog man upp meriteringsfrågan, att det kanske inte är så bra att koppla till befordringsdiskussioner. Därför att då kan det lätt bli något som ses som ett nödvändigt ont. Och sen så kom allra sist en idé om att, för vi pratade också om mätningar som ni i Tinas grupp gjorde också, att kanske kan det vara någonting som Vetenskap och allmänhet följer upp i sin årliga rapport om allmänhetens syn på forskning. Det var allt från oss, som ingen i gruppen har någonting mer att tillägga. Är det någon som vill tillägga något? Och Lotta, du hade räckt upp handen.
Jag vet inte om du var i samma grupp, annars släpper jag in dig. Lotta? Ja, nej, jag skrev i chatten där. Jag bara tänkte, det som inte har nämnts är ju också, man lär sig ju liksom hur forskning går till, hur man får finansiering för sin forskning när man söker pengar. Och det är ju oundvikligt så att det kommer ju mer och mer krav på att man ska ha en kommunikationsplan och veta hur man ska kommunicera den forskning man gör redan när man söker pengar för den forskning som man möjligtvis kommer få finansierad. Så att jag menar, man måste ju utbilda sig inom det här. Jag tycker det är konstigt att man inte som doktorand förstår det. Eller att universiteten inte förstår det. För att det ingår ju. Andri, du hade räckt upp handen. Ja, det var också någon i vår grupp som nämnde att det inte bara är mellan lärosäten, att det är stor skillnad i hur långt man har kommit. Det är också inom lärosäten, inom olika fält. Så att man kanske också kan lära av sitt lärosäten om något fält har kommit extra långt. Mm. Bra, nu ska vi se. Sara, vad diskuterade ni i din grupp? Ja, det var också otroligt intressant diskussion och vi hann inte heller riktigt alla frågor utan fastnade väldigt mycket på fråga 1 med allmänna reflektioner. Men det var otroligt mycket intressant som kom fram och mycket handlar ju om kulturen som doktoranden befinner sig i. Alltså det är inte bara upp till den enskilda doktoranden eller forskaren utan att man är väldigt beroende av den kultur som är den miljö man hamnar i med och hur handledaren ser på forskningskommunikation och hur forskningsledaren ser på detta och hur det prioriteras i den egna lilla världen. Liksom. Så det diskuterade vi mycket. Sen kom det upp en intressant diskussion om dels utifrån det här med språket och olika språk inom olika delar av kommunikationen. Alltså att det finns det här populärvetenskapliga ut mot allmänheten. Men så finns det ju också annat, alltså den här professionsvetenskapliga kommunikationen som någon pratade om här som var otroligt intressant att höra att man hur man faktiskt kommunicerar mot en profession som till exempel lärare. Att då kan man faktiskt få ha mera fackord och begrepp och så vidare därför att det är en mindre och hur ska man tänka i peer-to-peer då? Det var ju Olle tror jag det var som berättade om någon stege som ni har om det var i Lund med att man börjar med peer-to-peer och såna här posters och hur tänker man och sen hur tänker man kring en större allmänhet och sen pratade någon om den här samskapande kommunikationen, att det finns faktiskt väldigt mycket olika. Och det där har ju varit mycket diskussioner tror jag på alla lärosäten ska man ha en viss kommunikation mellan forskare eller ska man tänka forskningskommunikation så att alla ska förstå. Så det var jätteintressant. Och sen pratade vi också precis som ni andra om öppen vetenskap och hur ska man tänka när man delar data, att hela den biten också behöver komma in. Och sen var det ju mycket reaktioner att det här är ett väldigt positivt initiativ just för att det tar tag i det här huret som har kommit fram i den här problematiken med jag vill men hinner inte rapporten och den allmänna problematiken att det här ändå är en lösning framåt. Men att och sen pratade vi också lite om det här med ska det vara andra incitament vad fattas, alltså det behöver liksom komma fler incitament än att man får lära sig. Men precis som någon sa här med kommunikationsplanering så blir det ju alltså när forskningsfinansiärerna väger ju kommunikationsplanen och den populärvetenskapliga sammanfattningen allt tyngre. Så det blir ju ett win, alltså det blir ju en vinst för doktoranden bara det att kunna kommunicera bättre. Sen pratade vi också det här med ska det vara för ska enskilda discipliner, alltså ska det vara samma för alla discipliner eller behöver man ha enskilda kurser för olika discipliner och olika ämnen och där hade vi lite delade meningar. Att man lär av varandra om man sitter med olika ämnen ihop och så tyckte någon att man kanske behövde ha olika utbildningar. Det var ju kanske inte allt jag fick med här nu. Vill ni lägga till någonting? Ni andra som var i min grupp. Är det någon som vill plussa på det Sara har återkopplat? Nej, inte just nu. Jag hamnade då i fel grupp och var där ett tag. Så jag var inte med från början i den grupp som jag skulle moderera.
Så jag tänkte ta de saker som jag uppfattade och sen börja jag hjälp utav hela gruppen. Dels så pratar man om vikten alltså utav handledaren, att den har stor vikt, att den verkligen kan vara en ambassadör, och det är viktigt att det är den som visar på, det är en viktig person att visa på att det här är faktiskt någonting som man bör och ska göra, lära sig att kommunicera. Så det är en slags också lite grann utav en maktfaktor för en ung doktorand då. Sen så var det någon också, kom det upp förslaget att man skulle kunna ha en dags workshop som en slags teaser. Så alla kunde få känna på, och att det här skulle då också kunna leda till att man vill göra mycket mera. Så en endags workshop som skulle funka som en teaser. Sen fick jag också höra att eftersom jag hade Göteborg med mig i den gruppen som är en av dem som faktiskt har sådana här utbildningar, att det roligaste som kunde hända i de här olika momenten, det är när det var doktorander från alltså NT och HS-områdena, för att man har så mycket att lära utav varandra när man ses. Och att det har uppfattats som ett riktigt roligt moment. Och sen de medskick som jag fick från gruppen var att det är naturligtvis otroligt viktigt att ledningarna har förståelse för de här och för de läromålen. Att VR, som är en utav Prisma, som använder Prisma, vi är ju flera, men att det ska finnas en modul redan där. Och sen att vi ska göra materialet delbart. Men nu släpper jag in resten utav gruppen eftersom jag inte var med från början. Nu får ni plussa på här. Ja, egentligen missade du inget. Innan du kom så gjorde vi någon sorts presentationsrunda och sa hej och sådär. Så att, och undrade vart moderatorn var någonstans. Nej, det var ingen som, eller i alla fall inte vad jag hörde då, som också kom in kanske aningen sent. Men det var ingen som undrade. Men det var väl så vi tänkte vi skulle starta. Nej, det enda som jag möjligtvis skulle kunna lägga till då är väl den här diskussionen kring modulerna och om man liksom att ta dem som en helhet så att man verkligen får med sig alla bitar och inte missa något, kontra flexibiliteten i att då kanske kunna dela upp det i vad ska man säga, delkurser och faktiskt kunna få poäng för bara en tredjedel då, om det är det som utryms i studieplanen. Det är bättre än ingenting. Men där hade vi en diskussion och där tror jag att det råder delad mening om hur man faktiskt borde göra. Jag tänker också, vi hade Lunds universitet med oss och där finns forskningskommunikationen i det som kallas då för karriärskonceptet. Så där har man valt att lägga det där då. Det är också intressant. Men också att generellt att det verkligen efterfrågas mera, men det är tjockt också i programmet. Det ska få plats. Det var ju någonting vi diskuterade också, den där platsen. Någonting annat i min grupp, eller var det, fick jag med de viktiga? Kom igen, någonting jag missat. Okej, någon som generellt nu när vi har lyssnat in varandra som har något som man vill tillägga. Jag tänker också eftersom vi har då flera, först, nu ser jag tänkte bara Kristoffer har räckt upp handen, men sen tänkte jag också att de från expertgruppen, om det är någon utav er nu har någon reflektion eftersom vi ska fortsätta arbetet. Men först Kristoffer. Ja, så jag tänkte att det var två grupper som jag tog upp det här med forskningsmiljön som en viktig aspekt. Så jag funderar på det, om man då tänker sig, och utifrån i alla fall doktoranderna, att många doktorander då skulle väljer den här typen av kurser också har handledare eller forskningsmiljöer som uppmuntrar till forskningskommunikation.
Och de här då finansierar doktoranderna via någon typ av forskningsfinansiering, till exempel från Vetenskapsrådet. Så egentligen faller det ju på finansiering att man faktiskt gör någon typ av, nu vet inte jag hur själva tillsättande av medel ser ut eftersom jag själv är doktorand. Men att det faller där uppe på den nivån att man faktiskt gör, vi pratar om karriärsvägar, att man kanske inte ska ha det som med karriärsvägar, men när man väljer ut handledarna och väljer ut de som ska få den typen av finansiering, så är det ju viktigt att man tittar på hur ser liksom den tidigare forskningskommunikationen från forskningsgruppen ut. Alltså att det ska vara en viktig del av även finansieringen. Det är ju viktigt om det ska sen till slut liksom rinna ner till doktoranden och få upp ett intresse hos doktoranden kring forskningskommunikation. Tack Kristoffer. Ja, men det var väl det som också framkom i min grupp, som det här med vikten utav också handledare. Är det någon i expertgruppen, någon av forskarna som vill kommentera det som Kristoffer just precis har sagt? Då? Robert, Jesper, Anna? Ja, jag vet inte riktigt hur det ser ut på andra lärosäten och sånt där, men jag kan ju prata för hur det ser ut för mig själv då, som har doktorander som jag handleder och jag har pengar från många olika ställen till de här doktoranderna. Och åtminstone hos oss och i min miljö så är det ju ganska flexibelt, så att det ligger ju jättemycket både hos mig som handledare att uppmuntra till det här och också att föregå med gott exempel genom att kommunicera själv. Och att bjuda in dem till olika kommunikationsaktiviteter. Så att det ligger jättemycket i det där. Men om man tittar på handledare då runt omkring mig som kanske inte tycker det här är lika roligt eller brinner lika mycket för det, så ser jag att där måste man ju göra ett jobb på handledarnivå också för att verkligen få med sig deras doktorander. Men jag har inte hört någon diskussion kring just pengarna, att det skulle vara en grej att det måste finnas medel för, utan det är väl mer om det är en kurs så ingår det liksom i den delen som är studiematerialet. Sen kan ju VR och Vinnova och EU och så där kan ju ställa krav på kommunikation. Sen om det faller ner på doktorander eller på den mer seniora forskaren, det blir ju liksom upp till eller liksom internt i projektet, så som jag har sett det hittills. Men där kanske man skulle kunna vara tydligare. VR skulle kunna ställa krav på att deltagande doktorander måste vara delaktiga i kommunikationen till exempel. Det skulle ju tvinga fram ganska mycket. Men så är det inte idag vad jag vet. Noterat. Det här är en fråga som också Vetenskapsrådet arbetar med på flera olika sätt. Jag återkommer till det. Anna, det är flera nu och nu har jag missat ordningen, men jag släpper in Anna Jonsson från expertgruppen eftersom jag bad om reflektioner, och sen har vi Olle Bergman också. Anna? Ja, det är flera. Dels vill jag bara säga att jag tycker det har varit superspännande att höra alla liksom, reflektioner och aspekter som påminner på något sätt om våra samtal och påminner om hur mycket det är man skulle vilja lägga till. Så det är två saker som jag tänker på som kanske medskick, och även Sara Örebro och så, som vi har varit inne på att prata om, men som man kanske behöver ta med till nästa möte. Det är just att samla upp vissa idéer och kanske vissa moment som ska spelas in och som skulle kunna finnas på en sida hos VR för fler att ta del av. För att en kurs på 7,5 poäng kan inte innehålla allt, men att det blir nästan som ett kunskapsbibliotek eller att det finns ett samlat. Bara på de här forum för forskningskommunikation finns det ju massa intressanta seminarier och så. Så att titta på den digitala lösningen, just eftersom jag menar, det bara adderas aspekter som man vill ta upp och så. Och man kan inte, slut blir det liksom allt och inget. Och sen vill jag vet inte riktigt om jag hängde med, för jag satt och tänkte på detta, men i förhållande till det här med medel, någonting som jag tycker man kan kanske ta upp i detta i en sån kurs eller diskussion på lärosätet, det är just vad finns det för stöd på det lokala lärosätet? Vad kan man förvänta sig som doktorand och forskare, både pengamässigt liksom. Jag sitter med universitet där man då tittar också på en sån här utbildning som vi kan återkomma till sen. Men då var det en sån sak som jag efterfrågat, men tydliggör det vad en doktorand kan få hjälp med och liksom pengar. För annars är ju min egen erfarenhet är att man måste söka externa medel för att kunna engagera sig i forskningskommunikation på
ett lite annorlunda sätt. Det där som helt ogenerat bjöd på exempel, det är ju liksom lite för att visa på att det är ett resultat av ett kommunikationsprojekt. Men det krävdes ju att man behöver söka medel för det. Så att den här medelsfrågan kan ju både vara kopplat till kursen men också initiativ för det. Så det ska man inte glömma bort. Men bara annars jättespännande. Och som sagt, samla in alla de här goda exemplen och samla någonstans tror jag att man bör fundera på. Mm. Tack Anna. Olle? Ja, jag tycker att man ska våga hålla fanan högre och lyfta fram kommunikation som en central framgångsfaktor för forskare, oavsett om det är HumSam eller STEM. Och att man ser till att tänkesätt och verktygslåda planteras där tidigt. Och då kommer forskningskommunikation, alltså forskarvärlden mot omvärlden, det kommer bara bli en tillämpning av så att säga det kommer inte bli ett ämne i sig, utan det blir en tillämpning av en större kommunikativ tänkesätt. Så tänker jag. Mm. Tack. Jag ser också att vi har fått några frågor om det här materialet. Det var lite grann som du också var inne på, Anna. Kan vi samla det här på något sätt? Det får vi verkligen klura på, för att, eftersom det är flera som nu har ställt den frågan och undrar om det. Vi kommer ju till alla som har deltagit göra någon slags sammanfattning väldigt kort och skicka ut. Och så får vi gå tillbaka till kammaren och fundera på om vi kan lägga materialet någonstans. Just nu har vi ju en sida på VR, men vi får återkomma om det. Nu är det bara några minuter kvar och då tänkte jag, Sara, vad har du fått med dig idag? Det var en stor fråga, för det är verkligen så mycket klokskap, men är det någonting som du speciellt vill lyfta? Ja, nej men framförallt så tycker jag det är så himla kul när vi har den här ramen som jag och Magnus och de andra i Örebro håller på att bygga, att få de här inspelen. Därför att även om det är 7,5 poäng, det är ändå liksom, vi hinner en hel del på den tiden. Och att få med de här reflektionerna i diskussionerna med doktoranderna blir ju jättebra. Alltså, vi får ju hela tiden nya perspektiv och blir bättre och bättre. Så att jag tycker liksom generellt att såna här, vi har pratat om att vi skulle ha ett sånt här igen nästa vår, efter att vi har genomfört den här piloten, ett sånt här dialogseminarium. Så att, nej men jag tycker bara generellt att det är otroligt nyttigt när vi bygger en sån här, att få dels vad vi har fått från expertgruppen, men också idag att få alla de här inspelen. Så att kanske extra lite funderat kring det här med miljön och kulturen som många har tagit upp, hur viktig den är. Och att vi kanske behöver utbilda handledare, forskningsledare. Vi behöver utbilda många fler än doktorander. Och det görs ju redan i stor utsträckning. Men att det som slår mig är att liksom det här behöver alla forskare, oavsett nivå. Ja, det var min summering. Mm. Ja, det har varit otroligt spännande. Jag har ju tidigare sagt att de här mötena som vi har haft i expertgruppen har varit otroligt spännande, för det har verkligen präglats av entusiasm och engagemang. Och att få uppleva det i en så pass mycket större grupp som vi är idag är ju helt fantastiskt. Sen får vi fundera på hur vi håller kontakten och hur vi informerar och hur vi kan kunskapsdela mellan oss. Som sagt så får vi återkomma om det. Men det är ju så också att, som jag sa inledningsvis, att det här är en ganska lång process. Och nu ser vi ju fram emot piloten som kommer att genomföras i höst då på Örebro universitet. Och sen får vi utvärdera den och sen hålla kontakten med de andra lärosätena då som har visat intresse för det här. Men jag skulle också vilja rikta ett stort tack till hela expertgruppen för det arbete som ni hittills har lagt ner. Det kvarstår rätt mycket. Vi är nu inne i en intensiv period när vi skriver på vitboken, så det får vi återkomma till.
Men också ett stort tack till alla som tog er tid och delade med er utav era kunskaper och erfarenheter. Är det någon från expertgruppen som vill tillägga någonting? Så har vi någon minut kvar. Och annars så tänkte jag att vi släpper loss för ett eftersnack om det är någon som vill hänga kvar en stund. Expertgruppen. Tack så mycket. Kan jag lägga till. Tack Jesper själv. Tack. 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 Härligt. Då säger vi tack för idag. Och som sagt, om det är någon som vill hänga kvar och diskutera lite vidare en stund så gör vi det. Och så kommer avslutande bilden upp nu. Och där ser ni då att vi fortsätter, att vi hoppas att vi fortsätter med dialogen. Och också att om ni har frågor, om ni har tips, om det är någonting ni vill berätta om, så kontakta Lena eller mig på Vetenskapsrådet eller Sara på Örebro universitet. Och med det, tack för idag alla.